Vad är det vanliga? Studsa fram till konan, byta hand. Försök. Har du börjat? Ja, då.
nu fram, då hoppar vi. En, två, tre. Vidare. En, två, tre. Okej, kör vi. En, två, bra Emil. Där är det bra. Okay.
Crossover! Bakom ryggen! Och så går vi vidare. Crossover bakom ryggen. Ja, det är Bara jogga och studsa. Kom igen, sprid ut nu, kör vi!